Bastu i Sverige. Välkommen till dagens lektion. Idag ska vi titta på en vanlig situation i Sverige. Ett samtal om bastu. Som du kanske vet älskar svenskar bastu. Det är en viktig del av vår kultur och ett sätt att koppla av och umgås. I den här dialogen får du höra två vänner, Mikael och Erik, prata om just detta. Erik är inte uppvuxen i Sverige och försöker förstå varför bastu är så populärt här. Innan vi sätter igång med dagens lektion vill jag bara tipsa dig om att du kan gå in på alfrasvenska.se och göra ett gratis nivåtest för att se hur bra din svenska är. Jag lägger länken till hemsidan här under videon så att du enkelt kan hitta till testen. Bra, då kör vi igång med lektionen. Puh, här löpandet tar aldrig slut. Oj, du kör hårt, Erik. Jag försöker komma i form. Du är ju alltid som en maskin här inne. Ja, det är väl lite av en vana nu. Men alltså jag funderade på en sak. Du vet hur vi svenskar älskar bastu. Ja, vadå? Det är ju sant. Varje hus har en bastu typ. Precis. Och jag fattar inte hur du, som inte är uppvuxen här, kan förstå det. Vad är grejen med att sitta och svettas i ett varmt rum? Ja, det är ju en bra fråga. Jag har försökt förstå. Det är ju inte direkt bekvämt. Bekvämt? Det är ju tortyr. Men det är skön tortyr liksom. Skön tortyr. Du är galen. Ja, men allvarligt, det är ju en del av kulturen. Man rensar kroppen och själen. Och sen är det ju så socialt. Man sitter där och snackar, dricker öl. Öl i bastun. Är det vanligt? Ja, absolut. Inte alltid, men ibland. Det är ju en del av det avslappnade. Ja, okej. Det låter intressant. Jag har bara varit i bastu ett par gånger och jag känner mig mest som en kokt hummer. Ja, det kan du känna som i början. Men du vänjer dig och sen blir du beroende. Beroende av att koka? Jag vet inte. Jag tror jag håller mig till löpandet ett tag till. Okej. Men du vet, om du någonsin vill uppleva den riktiga svenska kulturen så måste du basta. Vi får se. Kanske en dag. Men just nu behöver jag en kall dusch efter det här löpandet. Nu lyssnar vi på dialogen en gång till. Den här gången utan hjälp, så att du ser hur mycket du har lärt dig idag. Puh, här löpandet tar aldrig slut. Oj, du kör hårt, Erik. Jag försöker komma i form. Du är ju alltid som en maskin här inne. Ja, det är väl lite av en vana nu. Men alltså jag funderade på en sak. Du vet hur vi svenskar älskar bastu. Ja, vadå? Det är ju sant. Varje hus har en bastu typ. Precis. Och jag fattar inte hur du, som inte är uppvuxen här, kan förstå det. Vad är grejen med att sitta och svettas i ett varmt rum? Ja, det är ju en bra fråga. Jag har försökt förstå. Det är ju inte direkt bekvämt. Bekvämt? Det är ju tortyr. Men det är skön tortyr liksom. Skön tortyr. Du är galen. Ja, men allvarligt, det är ju en del av kulturen. Man rensar kroppen och själen. Och sen är det ju så socialt. Man sitter där och snackar, dricker öl. Öl i bastun. Är det vanligt? Ja, absolut. Inte alltid, men ibland. Det är ju en del av det avslappnade. Ja, okej. Det låter intressant. Jag har bara varit i bastu ett par gånger och jag känner mig mest som en kokt hummer. Ja, det kan du känna som i början. Men du vänjer dig och sen blir du beroende. Beroende av att koka? Jag vet inte. Jag tror jag håller mig till löpandet ett tag till. Okej. Men du vet, om du någonsin vill uppleva den riktiga svenska kulturen så måste du basta. Vi får se. Kanske en dag. Men just nu behöver jag en kall dusch efter det här löpandet. Hoppas att du har lärt dig mycket av samtalet.
Glöm inte att kommentera nya ord som du har lärt dig idag. Gilla och dela om du vill fler samtal på svenska. Okej, fantastiska tittare. Innan ni går vidare, låt mig berätta om något riktigt coolt här på YouTube. Det kallas Super Thanks. Det är ett sätt att visa extra kärlek och stöd till kanalen och det är enkelt att använda. Vill du visa extra kärlek och stöd till oss? Då, tryck på den lilla Super Thanks-knappen precis nedanför videon och stötta oss hur mycket som helst du vill. Det är som att ge oss en high five direkt genom skärmen. Genom att använda Super Thanks hjälper du till att göra det möjligt för oss att skapa ännu bättre innehåll för er alla. Så om du gillar vad du ser och du vill se mer av det, varför inte ge oss ett Super Thanks? Tack så mycket för ert stöd på förhand. Ni är de bästa och jag uppskattar varje liten gest av stöd från er. Innan vi avslutar vill jag påminna er om att glömma inte att gilla den här videon om ni har lärt er något nytt idag. Dela den med era vänner om ni tror att de skulle ha nytta av det här. Och självklart prenumerera på kanalen så att ni inte missar kommande lärorika lektioner. Tack för att ni tittade och vi ses snart igen på vår nästa svenska lektion. Adjö!